här i sin damer. Där har vi följande åtta finalister på bana nummer ett. Ifrån Jönköping, Klara Thoman. Bana två. Där ser vi bästis Josefin Lindqvist. Bana tre. Ifrån Höganäs, Ida Lindqvist. Bana fyra. Där har vi från Södertörn, vår olympiska mästarinna på den dubbla distansen, Sara Sjöström. Bana fem. Från Falun, Sara Junevik. Bana sex. Där ser vi Engelholms, Hanna Rosvall. Bana sju. Ifrån MKK, Emma Johansson. Och på bana åtta. Även hon ifrån MKK, Ida Lindborg. Dags för A-finalen på 50 meter fjärilsim. Och då är de iväg. Och som vi sa, Sara Sjöström, olympiska mästarinna på den dubbla distansen, var snabbast i försöken med sina 25.53. Sekunden därefter så var det en riktig kamp om andra och tredje platsen. Junevik och Liljeqvist, en hundradel skilde de åt tidigare i morse. Får vi se om det blir en lika rafflande uppgörelse här i eftermiddag. Men upp mot vinsten så har vi mittenbanan. Sara Sjöström hjälper fram Eriksdalsbadet och så landar vi på en tid utav 24.69. 24 och 69, det kan vi berätta att det är ett nytt mästerskapsrekord. Och det är inte bara det, utan det är faktiskt så att det också är världens snabbaste tid i år på 50 meter fjärilsim i 25 minuters bassäng. Ge Sara en stor och varm applåd. Det finns mycket att säga där. Vi tittar vidare i listan och så har vi då på andra platsen Sara Junevik går in på en tid av 26.08. Och det vi vill berätta om denna tid, det är ju att det faktiskt är under gällande VM-kval. Så jag tycker också att Sara Junevik ska ha en rungande varm applåd från Eriksdalsbadets publik. Och så hade vi på tredje platsen Ida Liljeqvist från Höganäs, 26.80. Det var Sara Sjöström, det var Sara Junevik och Ida Liljeqvist som blev etta, tvåa och trea i denna gren. Och vi kan även berätta att det var Elin ifrån Höganäs som blev vinnare när det gällde att gissa tiden. Elin ifrån HSS var det som alltså blev vinnare utav gissa tiden-priset. Stort grattis säger vi till alla fina insatser här och tar oss vidare i programmet. Kommer fram till nästa gren, då är det 100 meter på röstsim för herrarna. Och detta presenteras utav kansliet AB. Börjar inledningsvis här med B-finalen. Här väntar nu B-finalen för åtta stycken killar. Vi presenterar dem.